välkomna till det andra avsnittet av Slutspelsextra i samarbete med Garant. Ett program där vi följer kvartsfinalserien mellan Växjö Lakers och Färjestad på nära håll. Och idag så har jag inga mindre än killarna som har avgjort kvartsfinal 1 och 2. Pontus Holmberg och Fredrik Karlström är med. Välkomna. Tack. Yeah. Hur är läget så här efter två raka matcher? Hur känns kropparna? Jag vill väl inte så vana att spela back-to-back så, två matcher i rad, men tycker ändå det känns bra. Och sen är det extra skönt att leda matchserien också, så det känns skönt. Pontus, två raka matcher, ni har gått segrande ur, hur skönt känns det att sätta sig på bussen till Karlstad och veta att det är 2-0 i matchserien? Jo, absolut. Det är väl det bästa resultat vi hade kunnat ta med oss. 2-0. Men vi känner väl att vi har mer att ge rent spelmässigt. Så att vi är glada att vi har kommit ifrån här med två segrar. Så att ja, rent spelmässigt ska vi upp lite grann. Men ja, vi är nöjda med två segrar. Det blev ju en veckas gap från avslutad grundserie till slutspelet. Även om det bara är 7 dagar så blir det ju en lång väntan. Hur skönt känns det att vara igång nu? Nej men skönt såklart, man vill ju spela matcher. Men kan ha varit bra för oss också att ha fått några dagar ledigt. Färjestad hade några bra matcher mot Malmö där. Så det kändes kanske första matchen som att de var kanske lite mer inne i det. Men spelade mer avslappnat nu andra matchen tycker jag så. Trots det så kommer ni ju ut i kvartsfinal 1 och ni får en kanonstart. Första 3-5 minuterna så är det ni som leder spelet där ute. Vad var det för energi ni kom ut med, Pontus? Ja, men vi var väldigt spelsyna tror jag. Så får vi två snabba mål där och sen kommer vi tillbaka lite och tappar spelet lite grann. Men, ja, vi hade en riktigt bra start i lördags och även igår. Men sen, som du säger, så tappar ni lite intensiteten och det är Färjestad som jobbar sig in i både kvartsfinal 1 och kvartsfinal 2 och får ta tag i taktpinnen. Vad är det som gör att Färjestad får ta över? Ja, det är en bra fråga. Vi brukar väl varit under seriens gång har väl varit ska man säga, lite mer stabila. Det har väl inte varit såna här matcher då det har svängt på det här sättet. Men det är väl så i ett slutspel antar jag. Man vet aldrig riktigt vad som händer. Men det är väl det vi ska försöka fixa till nu, att liksom vara lite mer balanserade, lite mer stabila och få igång försvarsspelet på det sättet vi spelade under serien. För vi har kunnat se en del onödiga utvisningar och lite slarv som man faktiskt inte sett så mycket av den här säsongen. Blir att man håller lite hårdare i klubban och när man vet att det är mer som står på spel? Det kan vara så första matchen, absolut. Vi ser lite grann, vi hade lite spänt och lite slänger väl lite onödiga puckar och slarvar och inte är konsekventa nog. Tycker jag var lite bättre igår med ja, rent spelet med pucken och hålla i den lite mer. Och, ja, de bitarna. Vi är bra med pucken så det ska vi ha. Kvartsfinal 1 går till förlängning. Fredrik Karlström, du avgör målgivande passning från dig, Pontus. Beskriv känslan när du kommer loss och fri mot Färjestadmålet. Ja men skönt, jag hinner väl liksom tänka liksom att jag ska vara först på den pucken och sen när jag väl kommer fram så försöker jag bara hitta luckan där det finns nät liksom. Och ja, sen när det blir mål så svartnar det till lite. Det kändes förlösande på något sätt det målet, speciellt liksom så matchen var. Så var det förlösande, så att jag vet inte, jag gjorde väl en jättestel målgest eller någonting, men det var men bra. Ja, det var bra. men det var skönt såklart.
kapten Erik Josefsson sa efter matchen att inför förlängningsperioden att ni pratar om att egentligen bara gå ut och våga spela hockey. Termell fyllde i igår med att materialarna ställer fram kexchoklad. Var det som var vinnande receptet, kexchoklad och våga? Eller vad snackar ni om? Nej, men vi gick igenom det. Hålla i pucken, vara starka över den i anfallszon. Och jag tycker ändå att vi kommer ut bättre i sadden och för spelet. Så är det inte där vi avgör riktigt, men det är en kontring. Men ja, jag tycker ändå att vi kommer ut och vågar mer och spelar mer avslappnat i sadden. Så det är positivt. Mm. Och så igår spelades kvartsfinal 2 där Färjestad får komma in och göra 1-0, 2-0, 3-0. Och därefter så blir det en timeout. Vad sa Sam till er? Nej, men att vi får egentligen börja spela bara och sen att när vi väl kommer in i anfallszon att vi måste liksom försöka få till någon typ av attack mot deras mål. Liksom. Det kändes lite som att vi spelade lite på utsidan. Och jag menar, jag tror det är någon av ledarna, jag har kommit ihåg nu, som säger vi kan göra 3 på 5, men vi måste liksom, 3 mål på 5 minuter, men vi måste liksom attackera också. Och jag tror det är direkt första bytet där efter timeouten så är det en jättemålchans. Jag tror det är typ Melart som skjuter från blå linjen och så är det Josefsson tror jag som störtar mot målet och det kändes farligt direkt. Och sen får vi ett ganska snabbt reduceringsmål efter det också och det ger en jäkla push tycker jag. Mm. Och ni gör det också. Ni hämtar upp det. Ni gör 3 mål rätt så snabbt. Vilket styrkebesked. Hur skönt känns det att veta att man ändå har det inom truppen, att man kan vända ett underläge? Jätteskönt, absolut. Sen vill vi inte sätta oss i 3-målsunderläge och komma och vända matchen. Men när vi väl gör det så är det otroligt skönt. Vi känner att vi har en jäkla push i efter timeouten där. Och ja, vi gör en jäkla push och där kommer vi in i matchen igen. Mm. Det blir 4-4, onödigt spännande. Igen. Men Pontus, du kan kliva in och avgöra, ta oss igenom situationen. Ja, det börjar bli i egen zon där att vi, ja, de får en jättechans egentligen. Fast kommer upp stort, gör en jäkla bra räddning. Ställer om fort och gör en bra ingång och sen hittar Kala mig på bortre. Så att, ja, det var ett jäkla skönt mål och bra kontering och väldigt viktig räddning av Fast. Mm, visste ni att det är faktiskt inget lag som har vänt ett 3-målsunderläge till seger på ordinarie tid sedan 99-2000? Ja, det visste vi inte. Nej, men det har ni varit med och bidragit till? Ja. Hör ni, klockan 12:45 då går bussen mot Karlstad och tisdag onsdag så spelar ni i kvartsfinal 3, kvartsfinal 4. Vad blir viktigt? För nu är ni på borta is. Ja, men det blir väl, vi ska försöka såklart spela ännu bättre än vad vi gjort. Jag tycker det är skönt att kunna känna att även fast vi inte har spelat så bra och ändå leder matchserien med 2-0 får komma till bortaplan och liksom grisa till det lite om man säger så och liksom spela mer avslappnat och känna av deras press också lite. Jag tycker det ska bli jättekul att få spela på bortaplan också faktiskt. Ni är också många som har noterats i poängprotokollet redan. Det har blivit en hel del mål de här två första matcherna och det är olika målskyttar. Hur skönt känns det att ni har så pass bred trupp och att vem som helst kan gå in? Vi har sett Koivisto till exempel, har inte gjort mål på hela säsongen. Kommer in, gör sitt första mål i match 1, andra mål match 2. Hur skönt är det att ni är många som kan gå in och avgöra? Det är absolut bra, styrkebesked. Sen har vi inte varit det mest målglada laget kanske egentligen. Så att sådana här matcher kanske inte passar oss perfekt. Men absolut skönt att många får göra mål och komma in i slutspelet här. Och, ja, men imorgon vill vi stänga till lite där och behöver inte bli en 5-4 match. Nej, kvartsfinal 3 alltså i morgon, men redan idag har ni fått smaka på lite hetta i Garants Challenge. Där ni fick smaka 3
olika chipsorter och gissa smaken. Hur gick det för er? Nej, jag är osäker. Jag trodde jag skulle naila allihop faktiskt, men jag var sämre än vad jag trodde. Ja, men det var det första där man kände att man har koll. Kan vara fel, men man kände att man har koll på något sätt. Sen de andra två kände smaken, men man har liksom ingen koll. Liksom. Hörrni, vi ska ta och titta lite på hur det såg ut. Dagens challenge går ut på att ni ska smaka av 3 av Garants chipsorter och ange smaken. Den som lyckas sätta flest rätt smaker vinner. Varsågoda! Den här är enkel. Mm. Sour cream. Ja, den är såklart. Det är sour cream. Jag hittar inte det. Nej. Jag hittar inte vad det är. Jag säger en framåstant. Kommer någon lite eftersmak? Ja, chili. Sweet chili kanske? Jag vet inte, finns det något som heter det? Nej, men det, jag säger sweet chili. Sweet chili. Mm. Ja, någonting med chili i alla fall. Jag har inget bra svar alltså. Något chili. Ja, chips. Ja. Något chili, ja. Nästan. Jag trodde det skulle vara de här lättsaltade, men det här är... Det här är en... vad fan heter det? Det är inte en... Vad fan är det för eftersmak? Det är eftersmak man får. Säg något bra namn, vad skulle du kunna heta? Nej. Dra till med något bara. Ja, men jag kan inte, för jag vet ju vad den heter, jag kan inte bara dra till med. Det är inte ost. Eller det är typ ost, det är typ lite ost. Den är sur. Ja, det. Men det är lite, vad fan. Palmes. Nej. Nej, men inte, vad fan. Den är sur, men... Jo, men är det inte någon med så här parmesan? Nej, jag kommer inte på det alltså. Ja, hörni, det var bara rätt på första smaken där. Vi ska ta fram de olika smakerna så ni ska få se facit. Den första, den enkla då, ja. Sour cream, ja. Onion. Ja, andra, oj, jag kan inte tappa ut där. Oh, pepperoni chips. Och den sista, salt och vinäger, ja. Har ni aldrig ätit det? Jo, men jag visste det om den. Jag fick bara inte fram, men så började jag snacka om parmesan. Och det var ju bara du sa, bräck ur i någonting bara. Ja, men och jag bara, det är nog ostigt, men alltså jag vet ju att det är salt och vinäger. Vinäger helt är ju väldigt speciellt. Ja, ja, men alltså, den är jättelätt, men jag... Men du kunde den inte. Nej, men det är för dåligt. Ja, hörni... Vi... Nej. Jag vet att ni är stressade, ni ska alldeles strax ner och byta om och sätta er på bussen till Karlstad. Kommer ni knipa den här matchserien på 2 matcher, eller vad säger ni? Ja, det får vi ska knipa matchserien totalt sett. Om det blir på 2 matcher vore väl kanon, men på något sätt ska vi gå segrande ur det. Ja, men som Karla säger, det är extremt tajt där ute och ja, man ser ju bara de här 2 matcherna, det kan ha gått lite hur som helst. Men absolut, vi har en bra utgångsläge här och vill ta vara på en bra chans här uppe i Karlstad och spela bra matcher och förhoppningsvis vinna. Så att absolut, det går för att vinna varje match. Det låter bra. Jag vet att ni har jättetajt om tid. Tack snälla för att ni gästade och stort lycka till. Tack. Nu i Karlstad. Tack.